Okay. Pythagoras sats. Okay. Enligt Pythagoras, han är uh, grek filosof. Enligt honom, om vi skulle ha en, en rättvinklig triangel. Rättvinklig triangel betyder att en av, tre, en av uh, vinklarna är 90 grader. So Pythagoras sets ka dibor ang lenda na rihar and red wing plague triangle. So at umdahar I mean C dan A, umdahar I mean C dan B, umdahar I mean C dan C, and lithonum quadraten of C dan C, also dan vi umbiyor and quadrat. So, orian po dan, area sidan gonger sidan patar ni n kwadrat om yung skulayor n kwadrat sa har okso o the orient po dyan ay a opwitil to ok yung om yung skulayor n kwadrat po har orient po rb ay b opwitil n lit honom sa dapat har at nibler inte n lit honom Om jag skulle ha om jag skulle ta arean på den längsta sidan, längsta sidan heter hypotenusen. Hypotenus, den längsta sidan. Och den längsta sidan hela tiden är motsatt sida av den här 90 grader. Alltså om du tittar långt bort så, då är det är hypotenus. Okej? Okay. Och den här A och B De kallas för Kateter. Kateter heter det. De har inget uh, olika namn. De har samma namn bägge två. Om du skulle ta Den här arean på den här, det skulle vara lika som arean på de här två kateterna. Enligt honom. Okay. Mm. Så till exempel, jag vill, titta om den, jag vill testa om den här är en rättvinklig trängel. Till exempel, jag har 6 här, jag har tre här, jag har fyra här. Så säger jag, kan man testa om den här är en rättvinklig triangel? Så tittar jag först den här på den här nu då, blir det... 6 upphöjt till 2, då blir det 36. Och den här blir 3 upphöjt till 2, blir det 9. Och den här blir 4 upphöjt till 2, blir det 16. Och jag skulle titta på om de är lika, alltså C upphöjt till 2, det här är C, den längsta, det här är A, B, då kan jag använda den och den A så har vi c är lika med a upphöjt till 2 plus b upphöjt till 2. Så har vi 36 är lika med 9 plus 16. 36, det är inte lika med 25. Fattar ni? Det betyder att det här är inte rätt vinklig triangel. Okay. Fråga hittills. Nej. Okej. Okay. Så, om jag skulle göra en rektangel här nu då. Nej, triangel menade jag, inte rektangel. Och jag säger att den här är 90 grader, alltså rättvinklig och sen 5 där, och sen x där, och sen 12 där. Hur skulle jag lösa x då? Då kan man göra genom att använda fortfarande C upphöjt till 2, eller A upphöjt till 2, plus B upphöjt till 2. C är den högsta, längsta sidan hela tiden. Den här kan man växla. Det kan vara den här är A, det kan vara den här är B, eller tvärtom. Men C måste ni hela tiden se till att det är den som är längsta. Okay. Om vi följer den här nu då ekvationen som vi har här, vi har 12 upphöjt till 2 är lika med 5 upphöjt till 2 adderat med x upphöjt till 2. Fråga där. Fråga. Nej. Så har vi 144 är lika med 25. Addera med x och poäng till. Minus 25 där. Minus 25. Så har vi x och till 2 är lika med. Nej, förlåt, det är inte 12 där, det är 14. Eh, ni får ursäkta mig, det är 14 där. Pita border, pita border dan har dan dari few tone, dari few tone, few tone sexton, abdi ada few tone tone, tundra sexton.

Och så tar man roten ur till båda. Okej. Okay. Och då har man x är lika med roten ur 171, eller ungefär. Ni får använda er miniräknare. Så hur man gör det, så gör man med den här då. Eller bara ruten ur. Så 171. Hmm, sungai Far, 13 cm. Oke, okay. Froggy Hills. Iya, yeah. yes, hmm, iya. Yeah. Peter Nogra example of sa ibukan. LR Nogra o Kifter So at the four hundred. Inan we absolute tardo. We are absolute. The tardo we don't have. Undera otta. Hmm. Den säger så här, stegen är 3,5 meter lång. för hög upp på väggen når den? Så det betyder att det är den som var x, det vet vi inte. Och den här blir 3,5. Är ni med? Okay. Meter då, vi pratar om meter, så jag skriver jag meter där. Så, är det fortfarande c upphöjt till 2 är lika med a upphöjt till 2 plus b upphöjt till 2. Så ni får, se, ni får skriva att den här är c, därför den där längsta sidan, den längsta sidan är motsatt sida för den 90 grader. Så det är den som är längsta sidan, hypotenusan. Okej, okay. så har vi 3,5 upphöjt till 2. Ni får bestämma vilken av dem som är A, om det här är A. Om den här är B så har jag X upphöjt till 2, adderar med 1,3 upphöjt till 2. Så 3,5 upphöjt till 2, vad blir det då? Mm -hmm. Tol kama sugar fam o sen, eh, X of Adara mad et kama sixteen year Papa Uh, Jag vet inte, vad, vad får du? 1,3 multiplicerat med uppskjut eh, till 2. 1,69, okej. Okay? Så so, subtraherar vi båda med 1,69. 1,69, så har vi x uppskjut till 2 är 10,56 hoppas ya. Mm. 10,56. Sen tar ruten ur av den. ruten ur av Så har vi x är lika med 3,25 om det är två decimaler meter. Ungefär, ja. Mm. Okay. Sen vi tittar på 133.

Varsågod. Okej, okay, den här, när man anger storleken på bildskärmar så anger man längden av diagonalen uttryckt i tum. Där, vilken storlek har den här skärmen svara i tum? Så vi måste titta på den. Diagonalen. Så, där. så Det betyder att den som vi ska titta är den här diagonalen. Det här är vår X. Och det är 90 grader där. Det betyder att det här är vår hypotenusan. den längsta sidan. Alla fattar? Vad ja, bra. Så har vi C upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2 plus B upphöjt till 2. Så att. Vår C just nu är ju x upphöjt till 2. Det ni bestämma om det här är A. Det här är B, det spelar ingen roll. Där har vi 84 upphöjt till 2 och därmed 63 upphöjt till 2. X upphöjt till 2 där. Vad blir det? 84 upphöjt till 2. 84 upphöjt till 2. Det är 7056

man roten ur båda. Så x är lika med roten ur 105 centimeter pratar vi om. Men vi skulle svara i tum. Så en tum är 2,5 centimeter. En tum är lika med 2,5 centimeter. Vi har just nu 105 centimeter, vad blir det x då? Så vi gör exakt samma som vi gjort innan, x genom 1, alltså vi dividerar dem, är lika med 105 dividerar med 2,5 och vad blir det då? 42 tum. Man skriver på det här sättet, eller ni kan skriva 42 tum. Så om, om dimensionen är 63 och 84, det är exakt samma som 84, är 42 tum, som ni ser på uh, elektronikaffär, El giganten till exempel, de skriver på tum.